Tja, välkommen till Över ett glas, svenska ölkanalen. Ska vi till Polen igen? Brovar Stomostov, det var lite fyndigt där. Miss Thunderstood, haha. Pastrial Imperial Stout. Imperial Pastry Stout säger jag, men Graham Crackers Brownie. Ja, vad kan gå fel? Stod det något? Jag gjorde det inte. 10,5%. Jag har ju specialbeställt den, så jag vet inte vad jag betalar för den. Dock när jag googlade och sökte lite på den så hittade jag den på kampanj på någon polsk sida. Jag tror det var på Funky Fluid sida faktiskt. Var det kampanj utförsäljning, då kostade den 3,12 euro så här. Så det var väl bra pris. Den är lite för kall idag. Jaha, Grahams kakestout då. Ja, vi får testa den. 1009 ratings var det i veckan när jag researchade. Vilket när avsnittet kommer flera veckor sedan, men fuck sake. Jösses vad svart den var. Antiavsnittet ligger på 408. Den var jättesvart var den. Snyggt, ljusbrunt skum. Doftar ingenting. Nej, jag är visserligen förkyld, men jag har testat en öl innan och den kände jag ju doften på, så det kan ju liksom inte... Det luktar för fan ingenting! Okej? Okay. Lite mörkt känner jag, men inget alls. What the fuck? Kanske lite ljus choklad, jag vet inte. Nej, det var svårt. Ja, nej, men vi smakar väl då helt enkelt. Det är väl det vi ska göra. Hej. Lite mörkt, lite styrka, lite bitterhet, men... otroligt smaklös. What? Sjukt inte ett sägande. Jaha, vad konstigt. Jag blir alldeles så här, bara vadå? Det är ju en Imperial Pastry Stout, men det är det ju inte. Den är ju tunn och tråkig och smakar ingenting. Så ska det inte vara. Vad i helvete? Antappsnittet 408, det kommer inte jag upp i. Det smakar ingenting. Jag sätter en tvåa. Vad fan? Jaha, okej. Okay. Tja! What? Thank you.